Hjärtligt välkomna! Bruttonationalprodukten, kanske ett av de mest sexiga orden, ska vi prata om idag. För det är nämligen så att vi har fått in nya siffror för hur svensk ekonomi mår och går. Och det överraskar ganska mycket positivt. Vilket är ju väldigt skönt att se efter en sån här skakig höst som vi lämnar bakom oss. Men därför tänkte jag också att vi ska ta tillfället att faktiskt lära oss lite mer och grotta ner i BNP, vad det är som driver den och hur man ska tänka framåt. Men Vi börjar med så här bruttonationalprodukten. Det är ju ett, ett av de sätten vi mäter hur svensk ekonomi mår. Och eh, De orangea staplarna visar kvartalsvis förändring. För Det är egentligen det vi är mest intresserade av, alltså förändringen av BNP. Att den är 4800 miljarder Ja Det säger någonting Men det som är mer intressant är ju om den växer eller om den krymper. För då har vi ju problem. Så att Vi vill ju hela tiden se vad är förändringen Så att Kvartalsvis publicerar Svenska Statistiska Centralbyrån vad förändringen är. Och Sen mäter man ju också då löpande, årsvis, förändring. och Det är den här Blåa linjen. Och nu här senaste kvartalet, alltså fjärde kvartalet 2018, så steg BNP med 1,2 procent under det kvartalet. Och rullande helår ungefär 2,4. Det här är ju en stor förändring från tredje kvartalet där BNP faktiskt föll. Och då började man ju plötsligt få en oro för att okej, okay, Sverige i en recession. Och En recession brukar oftast karaktäriseras av två fallande BNP-kvartal BNP -kvartal, i rad. Nu fick vi inte det, som tur var, så att vi kan lägga lite den här oron för en kraftig nedgång åt sidan. Med det sagt så kanske vi på sikt ändå får se en viss form av avmattning. Men just nu så kom in fjärde kvartalet väldigt, väldigt starkt. Och svensk BNP uppgår till 4800 miljarder. Men vad är det då som driver på BNP-siffrorna? Här har jag indexerat de olika delarna tillbaka till 2000 som vi såg tidigare. Och det man brukar räkna BNP, man brukar dela upp det ifrån användningssidan, alltså de som konsumerar, allt enkelt förklarat, så har vi ju hushållen, alltså privatpersoners konsumtion, vilket är ungefär hälften av BNP. Och sen så har vi offentlig konsumtion, alltså det stat och offentlighet konsumerar. Alltså ju mer de köper varor och tjänster, ja men det bidrar ju också till ekonomin. Och sen brukar man prata om investeringar. Egentligen delar man ju faktiskt upp den här i två olika. Dels lite så här fasta bruttoinvesteringar och sen lagerinvesteringar. Och där är väl egentligen enkelt förklarat. Alltså investeringar på längre sikt och investeringar på lite kortare sikt som bara lagerförs. Men man skulle ju enkelt kunna säga att investeringar är ju just liksom maskiner, byggnader och så vidare. Sånt som bidrar till ekonomin på längre sikt. Så att konsumtionen och under då senaste kvartalet så var det just konsumtionen som bidrog en hel del. Eh, och då är det framförallt konsumtion relaterat till boendet som har dragit upp det för privatpersoner. Offentlig konsumtion bidrog också. Investeringar har varit ganska avsvalnande. Och det ser vi ju här egentligen också senaste kvartalen. Att företagen inte har samma investeringskapacitet. De investerar fortfarande mycket men de investerar inte lika mycket som de gjort tidigare. Som sagt, det vi mätte var ju förändringen. De investerar ju fortfarande 300 miljarder, men lite mindre än vad de har gjort tidigare kvartal. Sen har man ju alltid, eller mäter man ju också alltid importen och exporten. Alltså ju mer vi exporterar och ju mindre vi importerar, ja, då bidrar ju det positivt till BNP-siffran. Och även så gjorde ju det under det här kvartalet. Exporten var faktiskt det som bidrog mest till senaste kvartalets BNP. Och Sverige är ju ett litet exportberoende land, brukar man ju säga. Och, och det stämmer ju fortfarande. Vi har fortfarande väldigt mycket export som hjälper vår inhemska ekonomi. Eh, men hushållens konsumtion det är den absolut största och drivande faktorn. Och det är därför man har varit lite orolig nu kring de här eventuellt stigande räntorna och har inte bostaden lika mycket pengar i plånboken efter räntekostnader, ja, då kommer man ju inte konsumera lika mycket och då kommer ju det få negativ effekt på BNP. Så nu har du ytterligare lite bättre koll på varför man ser det där sambandet. Men det här var i alla fall svensk BNP senaste kvartalet. Det ser bättre ut och det är ju alltid trevligt när det gör det. Vi har stigande BNP för fjärde kvartalet och därmed även helåret 2018. Nu tar vi oss an 2019 och sen får vi se då vad det blir av den här extrema oron för en snabb nedgång. Har ju i alla fall försvunnit lite och nu börjar man väl prata om att det blir en form av soft patch, en liten lättare sänkning av tillväxten. Sen får vi se vad det realiserar sig Vi ska inte vara alldeles för förhastade utan nu fokuserar, fokuserar vi på här och nu. Och vi gör som så vi, som alltid får få igång kommentarsfälten, Är det några frågor funderingar så skjut in dem så ser jag till att besvara dem så snart som möjligt. Jag säger tack för mig! Lycka till med investeringarna och håll koll på BNP där ute. så ses vi nästa vecka.